My. My. Kan du peka på en färg som du vill ha på fågeln som vi ska göra? Och du pekar på brun. Brun. Gul. Gul. Du vill ha gul som här. Gul färg. Lika. Där är gul. Du, vet vad vi gör? Nu ska vi riva gul papper. Då ska vi ta i och riva sönder pappret. Så det låter rich. Bra. Jag tycker du river bra. Vet du? Mera ska vi riva. Wow. Hör du hur det låter prassligt? Och vi river en gång till. Det är bra. Ni får dra. Bra, My. Vad många bitar vi har fått. En. Två. Tre. Fyra. Kolla. Ska vi se vad vi har sett här. Vi har fyra bitar nu. Kan du hitta någon fyra? Bra! Fyra! Rätt och kan. Vet du, jag vill att vi river mera. Mera. Så vi får fler bitar. Kan vi räkna sen? Så river du sen. Bra! Mera! Wow! Åh, kan du riva sönder den här långa? Sönder den så här. Riv sönder. Och håll i. Och bra. Ska vi räkna? Hur många? En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Och sexan ska vi göra sönder. Sex, sju, och vad kommer efter sju? Efter sju, åtta va? Åtta, kan du se någon åtta? Där är sju, och åtta. Åtta gula bitar har vi nu. Toppenbra. Och vet du vad vi ska göra? Titta här. En fågel. En fin fågel satt på en gren. Och den ramlade ner. Och så var det bara grenen kvar. Men den fågeln ska vi limma fast de här gula fina bitarna på. De här som du har rivit. De ska vi trycka dit. Ja. Kolla. Men vet du vad? Du måste ju välja en till färg tycker jag. Åh, vad se. Pekar du på lila? Kan du peka en gång till för Kiki se? Blå. Blå färg. Vill du ha blå färg? Var det rätt? Vill du ha blå? Ja, det var rätt. Blå färg, jajamän. Ska jag hämta blå? Titta. Blå. Ska vi riva den då? En. Ta fram siffrorna igen. Så vi kan räkna. Och
Bra mys. Den här kan vi riva igen och igen och igen. Wow. Du kanske ska välja hur många bitar vi ska ha med blå färg. Kan du peka på hur många vi ska ha? Tycker du att vi ska ha 8? 7? 7 bitar. Okej. Okay. Tycker du att vi ska riva 7 blå bitar? Ja. Toppen. Då gör vi det. Hur många har vi nu? 1, 2, 3, 4. Då fattas det 3. 5. Vi lägger den där. Och 6. Vi lägger den där då. Här. Och så sista. Så får vi 7 bitar. Och 7. Toppen bra. Vad duktig du är. Nu ska jag säga en sak till dig. Jag har något att säga. Säg något mer. Jag tycker att du är. Jag tycker du är bra på att riva. Och du tycker det är roligt att jobba med skapande.